Hallå och ja, det är den 5 december idag och det är femte delen. Och jag hade tänkt att vi skulle bygga en farm. Och den ska vara nära vatten. Jag tror faktiskt vi sparar på dem just nu. Eftersom att jag är en, vad heter det, idiot och inte sparar trä. Då får vi gå ut och plantera nya träd. Vi får se. Och lite mer trä. Sådär. Fast dock är det väl att fixa till. Eller nej, det behövs inte fixas till. Tänk på om man skulle ha en till rad här, men nej. Okej, vi gör en grind först. Sådär. Och sen så gör vi fler fences. Okej. Så bara tänka tiden igen. 07. Åh, jag är helt dum i huvudet. Ska jag säga 07 eller vänta, 17 och 7. 17 och 12, okej. Och om ni inte fattar så är det jag som försöker räkna ut när jag ska avsluta klippet. Okej, någonstans nära vattnet. Jag tänkte typ här, men nej. Jag hade kunnat ta bort den här raden. Och vi behöver en sån. Vi har stenmatt med. Och pinnar. Sådär. Och sen så måste vi göra staket runt hela de här sakerna. Så gör vi. Så. Så kan man i alla fall gå här. Så där, och sen så måste vi hämta fröna. Det blir ingen stor farm nu i början, men så är det mellan, okej. Vi tar alla där och sen så tar vi bara en pumpkin. Så. Och sen så bara för att göra det lite snyggare. Så tar vi bort det här. Och ja. Bara se så att man ser vart man kan gå och så. Där är det fixat. Vi kan ta den. Ska vi stoppa in allting här igen.
diamanter. Jag kan gå ner och gräva. Så man behöver inte igenom gear. Jag sa. Man behöver inte ha dem. Så där. En ny pickaxe. Jag hade den till Arjen. Fast då blir det inte riktigt så mini, men... Ja, ni fattar vad jag menar. Jag hade behövt gå ut. Ska se, vad har vi på middagen? Okej, ut. Okej, än så länge verkar det vara ofarligt att gå ut. Se en zombie, men det är inte så farlig. Så
Det jag hade då tänkt och göra med det här trädet är skapa en jukebox. Och den har vi här borta. Så tar jag skivan och... Ja. Inte precis så mycket jul sak, men jag hoppas att det duger. Okej, vi får lägga in diamanten där. Och ska vi se. Undrar hur det låter. Okej, det gör ingenting om man har stängd där. Mushroom. Det skulle vara så att nu har ni musiken. Jag går och lägger mig. Och sen när jag skulle vakna så skulle den vara slut, för jag tror inte den finns någon låt som är så lång som räcker till hela natten. Och de lärarna skulle varit borta, det man grillar skulle varit klart och så. Jag hoppas att de fixar det någon gång. Vänta lite. Har vi iron? Vi har lite mer iron, så... Så det är lugnt om vi gör det till armor. Sådär. Fast det ska vi inte ha på oss nu. Målet är nog också att skaffa kor. Så vi kan göra en kofarm. Vi kan ta skiden igen. Och ja. Då ska vi gå och leta efter ko, fast jag åker inte. Jag hade bara velat ha en mössa. En tomtemössa. Ja. Okej, man börjar få slut på idéer faktiskt på vad man ska göra. Men man kan göra så man kan bygga till hus där och sen ett där och sen ja, där är farmen, så det är, man kan bygga ett hus till farmen. Jag tänkte ha en stor julgran här och sen så typ som en liten parkgrej här och sen så gå väga till alla husen. Okej. Okej,
ska säga, finns det någon pumpa? Klar, nej. Men en melon. Sådär. Har vi lite trä? Nej. Eller jo, jag har på mig, men jag tror ändå att vi ska nog göra vägen av stenen. Ska vi se, vi gör en iron spade. Och så gräver vi bort detta. Det här kommer bli det sista jag gör i avsnittet för att jag måste stänga av avsnittet. Vi gör bara liksom som en liten väg för tillfället. Så har vi i alla fall en väg. I alla fall, tack för att ni har kollat. Prenumerera, like, kommentera. Och vi ses i nästa klipp. Ha det gött. Hej då.